Men skulle det vara någon som inte vet vad jag heter, så heter jag Lennart Fredriksson. Så är det avklarat. Den bilden vi tittar på nu, det är ju längst nere på Storgatan. Storgatan ligger här. Folkets hus ligger i den hörnan. Denna fastigheten finns inte längre. Den är reven nu. Det har jag ju lovat säkert ett år att den skulle rivas. Men nu är det verklighet i alla fall. Så den är borta. Och backsippan då, den har vi ju då här. Och det är ju detta som ligger närmast i pipeline för Kvidingebygge. Och det som då är tänkt är ju trygghetsboende. För vår del i alla fall. Och det är ju då tänkt att lägga ut med Storgatan här. Kan se en annan skiss. Sen är det ju så att vi AB Kvidingebygge då äger denna tomten. Åsters kommun har ju detta. Slutsats Åsters kommun har en bit här också. Som vi då önskar köpa från AB Kvidingebygge med avlite grusmaskineriet. Då har jag sparkat på Ronny för att han skulle se till att jämna till så det var ordentligt. Du ska ju ha bra betalt för den lilla nyckeltomten där, så att det är prisfråga. Ja, och då köper vi inte den. Så vi har byggt här, står stilla. Så det är den nivån vi har på det, så han vill inte komma fram så här våldsamt. Det är därför det tar tid. Sen är det också, den sista delen, det är ju då 3 hus som har den. Och de har ju också tänkt bebygga det. Och jag har ju varit lite bekymrad nu sedan de byggde på Folkets hus område. Att de nu har fått hyrt ut lägenheter. För hade de inte fått hyrt ut dem, jag tror inte de hade vågat fortsätta med ett sånt här projekt som detta är tänkt. Det är då en illustration hur det ska kunna se ut efter byggnationen. Då har vi där trygghetsboende som jag nämnde. Och om inte jag har helt fel så är detta då gemensamhetslokal. Som ska kunna bli en samlingspunkt då för de äldre i kommunen. Där då det är bemannat x antal timmar per dag. Denna delen är då tänkt att vi ska bygga längre fram då. På Kvidingebygge. Och sen har vi de andra 2 fastigheterna, det är ju då 3 hus. Här är då en vy som har konstruerats där man då ser husen. Nu är det inte så långt gånget så att det har varit en arkitekt och ritat här, utan det är bara en illustration hur det ska kunna se ut. Och detta är då en bild från Skolgatan. Det är till och med gatuskyltar med. Och det kan bli rätt så trevligt, och det är ju hyggligt med våningar på 3 husfastigheter. Det är så det är tänkt på den hörnan. Då har jag för avsikt att lämna, jag går över till BFAB istället. Ja, och den har du nog sett att, vad den var dålig den. Men det är då ett förslag till utformning av Haganässkolan. Och har ni läst S-map nu när ni har delat ut den, så har ni sett den här också. Kan jag nämna, för jag har själv fotograferat av den för att få med den här. Jag har tagit den ifrån tidigare. Det som är befintligt idag är ju matsal, där ligger ett antal tre hus, ja. Det är 3 eller där är 2 till tror jag. Ja. Och så är det denna delen som finns idag. Sen är det tänkt att bygga denna delen och denna delen här. Och denna delen, som jag förstår det, så kommer det till stjäla en hel del av löparbanan in på Bjärsjöks område. Nu lämnar vi det, så går vi vidare till... Ja, det ni ser här, det är naturligtvis då bolagens kontor. Får vi visa oss det. Och det ligger på Storgatan. Ska det rivas? Ja.
Innan vi går vidare så kan jag väl säga så här att det finns ingenting klart ännu med Finax. Vi hoppas att de snart sätter fart. Hoppsan! Nej, vad stilla. Här har vi då gurkan och gladan. Stationen har vi på denna sidan naturligtvis. Järnvägsgatan, Långgatan. Här uppe bor Anders. Rätt. Och det är då dessa fastigheterna det handlar om. Och det mesta här uppe, om jag minns rätt, det är nästan halvrevet som det är idag. Det håller på att ramla ihop bara. Och här nere har vi då en disponentvilla förr i tiden. Och den villan kan ju faktiskt fortsätta att leva. Det ska vara i så pass gott skick. Där har vi där Anders bor mot den gatan. Där var det ju att byggas. Det var för en hel del år sedan. Det var ju tanken att det skulle byggas på den här delen. Men det har inte blivit någonting. Så att nu får vi se hur långt vi kan komma med detta. Det hoppar vi fram. Läser ni där uppe, vår första skissidé är detta. Och här är då tänkt ett litet torg och sen då med en övergång mellan järnvägsstation och detta område för att knyta ihop det. Sen är det inlagt ett antal tomter och villor och annat. Och här borta är det då tänkt med parkeringsplatser för pendlartrafiken. Om man lov att säga någonting om det. Ja. Järnvägsgatan som jag ritade där. Om man lägger den in till järnvägen istället. Slipper ni genomfartstrafik. Du tänker så? Ja. Ja, genomfartstrafik. Det blir ju ändå. Detta är parkeringsplatser. Det gäller att ligga längs med järnvägen. Så du menar Problemet blir väl i andra ändan att det har rätt så stora nivåer. Ja, höjdskillnader. Det är inte helt enkelt att lösa så. Det löser vi. Och när vi sen kommer så långt så är det frågan, ska övergången ligga här eller ska den då ligga här? Ja, där borta ska ligga på den. Det är kanske klokare om man tänker på pendlartrafik och sådant, så kanske det är bättre där. Men många garage har inte husen, det är inte många garage. Nej, detta är bara skiss. Ja. Så att det är för få tomter också som vi tycker om. Ja. Så att det där ska pressas in mer. Om vi nu kommer i besittning av det. Och tittar man sen till detta med grönstråk. Som man då tankar på detta bort mot Svarsliljan. Här ligger väl en gammal elverk eller någonting sådant, elstation i alla fall. Jag vet inte om den är reven eller vad det finns kvar. Och sen här upp på åsen, och detta är bort där mot Macadammen och Tingvalla. Ja, ditt nära boende är Gurkan. Varför inte? Största risken. Inte vilja och våga utveckla vår kommun och tätort. Förvärvet, det ser vi att i enlighet med intentionerna i översiktsplanen. Skapa ett bättre centralt Åstorp med en ny intressant boendemiljö. Fånga tillfället. Möjlighet till att skapa ett unikt centralt boende med närhet till kommunikationer. Samtidigt som det boende har naturen runt knuten som sin andra trädgård. Och här har vi lite grann det precis som Alexandra precis då pratade om. Ett boende som är nära kommunikationer och nära naturen där som ska vara attraktiva boende som kan locka människor att flytta hit. Och möjlighet till samhällsutveckling, tillgodose ett förväntat behov av bostäder.
som är nära i flera platser för befintliga och presumtiva kommuninvånare. Och tittar man till det antalet människor detta kan bli tal om som kan flytta in på detta området, så bör det på något sätt kunna lyfta handeln i centrala Åsterbotten. Säger jag utan att ha en susning om det gör det, men det bör göra det, så jag har ju livrädd med bajsängslan. Och som jag sa tidigare, goda så långt som är möjligt säkrade kalkyler. Och detta är då inte ett projekt som är avslutat på ett par år, utan detta lär ta ett antal år innan det är färdigt. Och det gör ju då också att, som jag skrev där, kräver en uthållig aktör. Likviditetspåverkan på grund av flerårsperspektivet innebär att en stark likviditet krävs för projektet. Det hörs lite kaxigt att AB Kvidingebygg håller på med detta. Fastighetsbolaget 400 lägenheter. Men vi tror på det och vi hoppas innerligen